Vad gör vi med bilen nu? Ska vi gå dit nu? Säg inte högt att vi har en bil. Någon kan höra. Det är våran livlina. Testa det. Ja, det är bra. Och du kommer inte ihåg var du la den nyckeln. Bra. Vill du ha en Snickers? Hej och välkomna till den 10:e sessionen av det här namnet som jag alltid glömmer bort vad det heter. Men Twilight 2000 kör vi. Jag är inte så bra på ryska. Mosrondensie någonting så här, ja. Jag har kört Google Translate-uttalet men jag glömmer alltid bort det. Välkomna till 10:e sessionen. Ingen trodde att det skulle komma så här långt som 10 sessioner. Men så har vi nästan krypit fram också bitvis med den här bilen. Jag har en liten dålig nyhet för er som kanske inte ni har tänkt på. Ja, dels är bilen trasig. Men jag förutsätter att ni snabbt lappar till den här läckan med de silvertejpen ni har. Men jag kollade också på bensinåtgången. Ni var nere i så typ 39 liter. Och jag har räknat att ni har kört sedan dess, beräknade på bensinåtgången från kyrkan. Så har ni kört 1 ruta, 2 rutor, 3 rutor, 4 rutor, 5 rutor, 6 rutor. Och klickar man på bilen så drar den bränsleförbrukning per ruta. Men kör man offroad, vilket ni kört, så är det dubbel bränsleförbrukning. Och då blir det, om ni är snabb på matematik, 6 gånger 6 blir 36. Och då är det nere på 3 liter kvar i tanken. Dun, dun, dun. Vi kan köra en lite snabb recap för stackaren Henry. Ni hittade ju spaningsenhet sovjetiska som ni, trots att de hade plus på ett slag och upptäcka er, de låg dolda, så upptäckte ni dem med ett riktigt bra slag och kunde attackera dem. Kanske inte den bästa planen så här efterhand, framförallt med tanke på att de deltagarna lite glömde vad de skulle göra och gick vilse på vägen ner och inte hittade varandra. Det var lite kul, fick lite panik i realtid. Drew, jag tappade bort Drew. Drew, tar du vägen? Började du skrika efter Drew verkligen? Nej, jag viskar lite. Viskskrika. Drew. Fuck sake, vad är det? Det bara skrattar. Har jag missat någonting? Det är så... Ja, typ la rad tysta kanske. Radio silence. Men alltså... Det... Men... Drew! Vad tog du vägen? Hej. Vi har tappat bort varandra. Men ni överlevde och lyckas fråga ut de här trupperna och fick lite detaljer. Och avrättade dem på plats. Och det är väl på eftermiddagen nu. Middagen var på den här occasion, så det blir på eftermiddagen den här gången. Och ni märkt att bilen har blivit lite skottskadad då. Och ni har patchat upp tanken. Den ligger väl på 1 reliability kan vi ha den här. Så. Och ni har 2 nervvrak precis. Det är ju 2 personer som brutit ihop här. På grund av sina moraliska aspekter på betänkandet vad de varit med om. Hörrni, nu sitter jag vid förarsätet. Och ser att det är väldigt lite bensin kvar. Ja. Vi kommer inte komma särskilt långt på det här. Nej. Hur är statusen på bilen, Henry? Skit. Okej. Bättre än kaputt. Håller den för att köra lite, eller? Ja, vi tar det jävligt lugnt och hitta... Vi måste raida lite bensin någonstans. Ja. Men vi har ju typ en väg här i krokarna. Har ni? Ja, just det har ni. Det har vi. Så vi kan spara lite. Jag får med att det var ryssar där nere i söder, va? Nej, det var radioaktiv krater i söder. Ja. Men vi har ju på... Så frågan är om vi skulle åka ut till Smedjebacken. Ja, har vi kommit så långt? Ja, men det går ju att ta vanlig väg till Skinnskatteberg. Ja. Typ sen Fagersta och sen söderut. Var lågt Skinnskatteberg? Det ligger mellan Fagersta och Lindesberg. Det är de 2 sjöarna här. Och där.
Ja, dit kommer vi inte. Jag tror ju att vi kommer att stranda bilen om vi inte får tag på bensin. Och det enda jag kan komma på är just Smedjebacken. Ja. Ja. Då kommer vi så pass nära så att vi i alla fall kan gå dit och stjäla bensin. Ja. Alltså gav inte vi bort bensin till de här mupparna? Jo, men dålig bensin som inte funkade. Mm. Ja, det var bra. Annars är ju campingen där nere. Ja, Det var inte så mycket befolkning där. Det var ju han som ville ha mat och grejer oss. Ja, det är kanske bäst att inte återvända. Du är inte så glad för det vi har gjort? Nej, han kan ju alliera sig och lagt sig bakhåll, så ser han oss kanske han skjuter innan han säger något. Ja, jag röstar på Smedjebacken. Jag lämnar över ordet till er medan jag käkar den här imaginära snickersen. Ni har en jävla explosion när ni håller på och samlar er inför avfärd. Och ser en rökpelare en bit bort. Norr, söder, öst, väst. Nordöst. Typ Smedjebacken, fast inte så långt Alltså upp. det varje sån här är en mil. Den rökbensinen vi skulle ha. Okej, så det är samma ruta. Ja, det är samma ruta. Ja. Men... Hittade inte vi något starkt? Det är några kilometer bort, ser det ut som. Ja, funkar whisky? Alltså jag tänkte till oss själva. Jaha. Jag tror inte whiskyn är tillräckligt högoktanig för tanken. En sann mekaniker tänker bara på fordonet. Det är bra, jag gillar det. Det är professionalism. Ja, jag gillar det. Alltså du höjs varje gång du gör en insats eller uttalar det, Henry. Jag trodde du var en sån malaj när jag såg dig första gången. Men du har ju bevisat det gång på gång. Nu sätter du fordonet före våran moral. Det är också, jag gillar det. Ja, det är väl trevligt att kunna sitta och lipa i bilen och sitta och lipa utomhus. Ja, men ro hit med flaskan. Jag behöver ta med en också. Jag vet att jag har sagt att vi ska drickas fulla, men ge mig en slurk. Ja, det känns som ett Det bra är rätt tillfälle. så besk eftersmak här. Som ni har svårt att placera när ni dricker av det här. Förutom spriten. Får jag också smaka eller? Lite bäst och bittert smakar det. Men Daniel? Ja. Jag tar och spanar bort mot... Ryser till lite i hela kroppen. Fy fan vad äcklig den är. Nej, varsågod. Vad är det som smakar? Vad är det för någonting? De har ju... Det smakar ju... Det är ingen krydda, va? Det måste vara något fel på den. Känns det värt att dricka den liksom? Kan vi analysera det? Är det något utgångsdatum på det där? Typ spaning eller överlevnad eller... Vård kanske? Beroende på. Alltså, ja, men det är en kemist här. Det kanske är bäst att låta honom. Du är kemist. Vem är du? Det behöver inte slå så mycket med att det är helt klart någon processad, det är någon destillerat. Jag har nästan fått att alla ni tre är kemister. Ja, vi är det nästan väldigt lite högutbildade i alla fall. Ja. Men okej, vi kanske inte ska dricka för mycket av det här på en gång så vi inte liksom blir blinda eller någonting. Förutom destillationer så verkar det vara något annat, det är lite gulaktigt i det här också som genom... Fan, är det någon som har pissat i flaskan? Inte piss. Nej, är det taligt? Vem är det som har pissat i flaskan? Eller har han gjort det? Det är inte urin. Det hade vi känt. Det luktar inte så här. Det är något annat. Men Drew eller Henry, ni som kan sånt här, känner ni inte igen doften från laboratoriet? Jag tar och sniffar lite på spriten. Det är något organiskt i. Kan det vara malört? Eller som på svenska, malört? Jag vet inte, du har ingen erfarenhet av just malört heller riktigt. Kan jag inte tänka mig. Jag kommer inte ihåg vad den heter på engelska. Bara.
Jag vill säga Wormwood, men det är... Ja, det är Wormwood. Det är malört, va? Ja. Ja. Jag har ju Scientist-grejen där så. Ja, men det är några örter, är det något, eller någon sån där rot eller någonting. Det är något sånt. Mask i, eller? Ja, den Chemist-perken låter ju en identifiera kemiska... Fast du behöver något laboratorium för att specificera mer än lukta och smaka. Fine. Det är lite begränsat hur mycket du kan analysera på plats. Ja, det är något skumt. I alla fall. Mm. Ja, för jag har ju den... Avbröt ni dricka? Hur mycket dricker ni? Nej, jag tog bara en slurk. Vi har bara druckit en klunk kvar liksom. Ja. Vi har inte tänkt att dricka oss fulla. Vi skulle bara höja moralen lite. Det stänkte moralen snarare. Ja, nu när du påpekar att det var mask. Ja, du sa Wormwood. Ska vi ta... jag har ju den... Eller hade ni några andra idéer? Jag har ju den Scientist-specialiseringen där. Jo, jag vet. Men utan resurser så är det svårt då. Ja, nej men... Någonting sprängdes där borta. Yes. Det bolmar upp en stor pelare rök där. Hur långt bort verkar den vara? Det är svårt att säga innan det är skog. Men det är rätt stor rökpelare och det ser inte allt för långt bort ut. Jane, kan inte du... Ja, men... Vad säger du? Nej, jag bara tänkte att jag känner mig inte riktigt... alltså... Ja, nej men... Jag tar... Henry kanske kan spana. Jag kan smyga fram och spana lite. Jag har ju faktiskt... Man kan inte klättra upp i ett träd. Ska du klättra i träd? Eller någon. Och så kan man kika. Har vi inte en kikare nu? Det är skitcoolt. Jo, vi har kikare, men... jag har inte lust att ramla ner. Alltså, vi vill inte att någon skadar sig nu. Nej. Ja. Men... jag tar smyger... Rör mig försiktigt bort mot... Jag hänger med dig, Henry. Wine hänger med där. Okej då. Följ med. Sparka till dig lite i baken och låter dig springa ikapp Henry. Är det ingen som stannar kvar? Nej, jag stannar kvar. Du stannar. Jag tar lite vatten och skrubbar rent cancer. Ni börjar höra lite fotsteg runt omkring i skog. Det pressar till. Det hörs som det låter. Stannar och hukar mig ner. När jag ser de andra huka sig framför mig, där jag är några meter bakom, så tar jag beteckningen om buske eller någonting också. Och smyger fram och frågar, vad är det gör? Jag hör någonting. Okej. Så lyssnar jag riktigt ordentligt. Det stannar till när ni stannar till. Ja, nej, men då är det bara vänta. Jane råkar ulka till lite. Oj, ursäkta. Så jävla äcklig sprit. Så mitt vapen ändå ligger redo. Jag kollar över mitt magasin. Kanske ett rådjur. Eller en grävling. Kan ha en grävling. Tyst nu, Wine. Slå en spaning allihop. -1 på skogen. Eller -2 får ni. Ja, kör -1 allihop där som hon börjar slå. Nej, inte plus, alltså minus. Det lät dåligt. Men fan, Wine, lägg av nu. Sluta köta. Det är lite på huk så att du liksom ramlar omkull och jag fick 2. Ja. Du... det ser ut som någon kvinna en bit bort i skogen. Okej, ja. Jag pekar ut. En älg!
När du pekar på henne så... Vad är tecknet för kvinna i skogen? Så hoppar in bakom. Hon verkar vara naken. Okej, ja. Det är bara att Henry som ser henne, eller? När han pekar på henne så ser ni andra också. Och då, när han pekar på henne så springer hon bakom ett träd. Hur gammal ser hon ut att vara? Eller liksom, är hon en liten unge? Eller? Ja, det är en kvinna, en 30-årsåldern. Där omkring, okej. Men nu vet inte jag, vem var det som såg den nakna kvinnan i kyrkstaden? Jag tänkte ifall om de känner igen eller inte. Det kanske var det bara Drew. Var det jag som såg? Det var Dirtman. Okej. Ställ frågan. Är det likt det jag såg i mörkret där? Ja, det påminner om det. Det var en lite annan scen än vad det är nu, men det skulle kunna vara. Det är hur många nakna kvinnor är det? Tänker du? Alltså, det måste vara civilare som har råkat illa ut här. Det kan vara traumatiserad kvinna i skogen här. Ska jag prata med henne? Kanske känns tryggt med en annan kvinna. Ja, det kan vara bra. Och henne går fram och ja. Gör något bra. Gör något fiffigt. Ja, men jag tar ner mitt vapen igen. Och så går jag fram med händerna upp. Hallå? Till trädet där som man var, eller? Ja. Hallå, ursäkta. Hello? Hello, my woman. Hello, I'm a woman. Are you okay? The lady? Eller, jag tittar. När du kommer fram runt trädet där så är det ingen där. Och det är inte så packat med träd. Alltså det är kanske en 10-20 meter mellan varje träd. Så att det känns inte som att hon bara skulle kunna ha försvunnit. Hon bara försvann. Jag tittar upp i trädet. Ja, du tittar upp också. Det är allar här och det är rätt lätt att se så här. Nej, precis. Och det är rätt lätt att se emellan. Jag försöker leta efter fotspår eller någonting. Jag är nämligen som Aragorn. Ja, jo, men då får du slå fotspår. Slå spana. Jag slår fotspår. Spana. Spaning. En av plus och minus? Ja, -2 här också. -2. Men det var ju bara -1 på första om det nu är... Ja, men egentligen är det -2. Ja, det är svårt. Ja, men jag börjar nog gå omkring lite. Hallå? Hello? I'm Britain. No, I'm not Britain. I'm British. I'm not drunk either. I might smell, but I'm not. Do you speak English? Nej, jag tror hon är borta, sa jag. Hon drog, fast jag fattar inte riktigt vart. Jag såg henne inte försvinna. Jag puttar till Trigger att han ska börja gå fram också. Det bara bultar lite i huvudet på er. Det blir lite svårt. Det är alltid det här som är lite krocken när man spelar online. Om två pratar samtidigt så missar nästan man båda. Det bara bultar i huvudet på er. Ni bara höra hjärtslagen rätt starkt i huvudet. Är det mitt egna? Mitt egna hjärtslag, precis. Retirera till bilen. Rätt till bilen. Omgående. Ja. Jag sticker. Jag ropar ut. You're on your own now, little lady! Så drar jag till bilen. Under tiden, Drew som var kvar, har också hört röster omkring dig där i bilen. Viskningar. Jag tar på mig gasmasken. Ja. Och så fortsätter jag skrubba. Du fortsätter skrubba, okej. Ja. Jag måste ta bort de här fläckarna, det går inte. Ja, just det, var bra. Något som skrubbar och gör rent i alla fall. Ja, ni kommer tillbaks. Jag hann inte så långt. Vi såg en naken kvinna i skogen. Hoppa in i bilen och så åker vi. Är du säker på att det... Hoppa in i bilen nu så åker vi. Vi får prata bilen. Hoppa in. Det är bara bulta ditt huvud också, Drew.
Vi börjar åka nord... vad blir det? Nu måste jag se reskartan. Vi följer vägen upp till... ja, vi kör rakt norrut, gör vi. Rakt norrut? Ja. Då vill jag ha en survival -2 och en drive -2. En överlevnad -2 och en drive och spaning då, om ni vill kunna göra det också. Ja. Ja, jag är lite upptagen med att skrubba fortfarande så att... Så vilken ska jag ta då? Du kan slå survival, jag slår span. Det gick inte så bra. Det ligger lite kräks där mellan framsätet och passagerarsätet med. Sådär. Vi tog en liten press där så blir det bra. Alltså han spraylackade hela inredningen. Oj. Det var nog jag. Men det gick ju inte så mycket som tänkt. Ni ämnar att komma upp där. Jag slår... Vad var det vi misslyckades med? Survival. Ni vet inte riktigt var ni kommer ut någonstans. Det får ni kolla på kartor. Eftersom ni är mitt i skogen här nu så flyttar jag inte jeepen för att ni tar reda på var ni är. Men vad är rökpelaren då? Men precis. Eftersom ni ändå lyckades, ja det var en som lyckades med spana, så stannar ni innan encounten i den rutan. Och då, det kan jag därför det var enkelt att upptäcka det också. Det är rökpelaren, såklart blir det då. Så vi har åkt nordöst istället? Precis. Jaha, nej men vi slår väl av motorn och så smyger vi fram allihopa. Du får följa med också, Drew, den här gången. Okej. Jag ska... Har vi fortfarande ont i huvudet? Ni har inte fått ont i huvudet än, det är bara att det bultar lite så. Och det är lite tryckt. Ja, det är den effekten, precis som ni känner igen den här effekten. Det är inte lika stark som sist, det är det inte. Den här kvinnan som... Ni känner inte riktigt yre heller så, utan det är bara något filter. Känns som ett filter för verkligheten så här. Sån här spriting kan inte vara bra alltså. Kan ni öka lite här nu? Nu ska vi ta reda på vad det är för någonting i rökpelaren. Vad sa du? Den där kvinnan som ni såg i nu, såg hon normal ut? Vad snygg. Ni stannar en bit bort från rökpelarna eller? För att det är en trigger Henry antar jag som säger till dem att det är någonting längre fram. Det verkar vara det kraschade precis här längre fram. Då drar jag ut det här. Och cancern är egentligen en bit bort. Så. Nej, Drew, det är inte okej. Du kan såsa så här. Gå fram nu. Öka lite nu. Ta täten. Du har fått vila nog. Kom igen. Jag går återigen några steg bakom allihopa andra. Vad såg vi pelaren någonstans? Eller vad såg ni den? Nu borde man väl kunna se den åt en riktning, eller? Ja, precis. Nordöst på den här kartan också. Om vi går här framåt och tar oss... Så håller vi ihop. Vad är det som skymmer sikten så brutalt? Träd. En stig här. Ja, det är det är svårt att få göra halvskymd sikt utan det blir helt skymd. Smyg upp där då på led. Följ efter Drew. Ska vi se om vi ser något här bara. Det är fiende där borta. Det ser ut att vara amerikanska soldater. NATO-soldater. Ett flygplan. Jag lägger mig och spanar med kikan. Se så man kan se ordentligt. Ja, det är inte så långt bort här.
Närmare. Hallå där! Hallå där, vänner! Stopp! Skriker de. Jag gömmer mig. Amerikan! Det är en del trupper som vänder sig om och springer fram och riktar sina gevär mot er. Jag är från flygvapnet. Får fram ett par till här. De håller på att gå igenom vraket här. Jag är från flygvapnet. Jag vet inte vad man har. Man har ingen sån här Thunder Lightning riktigt. Men det kan man ha i tredje världskriget. Introducera trupper. Finns det någon sån, borde vara någon sån fras som kör i alla fall med er för att kolla. Precis. Och sen brukar jag ha något sånt där. Det är en som står precis i lågan, flyttar på honom. Det blir lite strädd i hjälmen. Hallå där. Stanna. Sök igenom dem. Skicka fram ett par soldater här. Härligt att se er, grabbar. Kom fram skogsbrynet där. Kom fram med er. Det här är vänner. Det är ju våra landskamrater. Kul att se er, grabbar. Titta på Om ni Drew visste och vad ni Henry. är eftersökta. Vi har flackat runt i flera bänder här och letat efter. Det är våra egna. Kom nu. Jag är inte amerikanare. Vad är eran kommendör? NATO. Ja. Är det så? Var kommer ni ifrån? Efter Var vi det. kommer ifrån? Du ser väl min uniform? Vad tillhör ni för? Var är din kapten? Han Var är kommer. ditt befäl? Det är Captain Matt ni får prata med här. Han kommer fram här. Var kommer ni från för kompani? Jag är från Air Force bla bla bla. Vad är ni på för uppdrag? Ja, just nu så försöker vi hitta allierade som vi kan ansluta oss till. Men ni ser ju välgörda ut. Har ni någon mat över? Fan, ska inte Nej, den är slut sedan länge. Vi har vandrat i 3 dagar. Langa fram det ni har. Så kan vi dela ut. För vi har gått utan mat väldigt länge här och vatten. Jag tar av mig min ryggsäck och gömmer den i en buske. Jag vet inte om vi har någonting på oss. Vi la ju alltid bilen. Jag har bara... Jag har ingenting, jag har bara ammo. Ja. Ta fram det ni har så kan vi dela upp det. För du är ju löjtnant. Verkar det bara vända... Håll in line. Lyssna på mig nu. Lägg upp det här så kan vi dela upp det du har. Var kommer ni ifrån själva? Jag är från 5:e marin och som du ser att jag är kapten så att jag trankar dig. Är det vårt plan eller fiende? Ja, det här är fiendens plan. Vi sköter ner det precis. Gott, bra jobbat. Var inte Dirtman kapten han också? Nej, han är löjtnant. Jag påstår det till några civilare fiender. Jaha. Men ni vet att jag inte har mer än löjtnant. Ja, okay. Det är beteckningar han har på sig så det ser man rätt tydligt också. Jag kom fram, lägg upp här nu. Men Henry... Har ni någon sjukvårdare med er? Jag tar fram... Vi har en kompetent sjukvårdare. Ja, skulle hon kunna ta titt på mina män? Vi har en hel del som har problem här efter att ha gått till fot så länge. Verkar man använda korrekt militärspråk och sånt? Ja, även ifall jag inte kan det fullt ut. Ja. Jag tar fram 3 stycken field rations från min gömda väska. Jag får fortsätta vara gömd. Och sen tänker jag då gå fram. Hello mate! Ja, det var ju australienskt förresten. Jag är så pass fel. Är det någon som är hungrig eller? Här kommer det! Delikatessen! Jag går fram jag också. Jag börjar presentera vad Är det du som är mediken? Kan du trolla till på våra soldater när de kommer fram här och ställer sig på led här? Absolut. De ser rätt slitna och magra ut, de här stackarna. Det kommer 5-stjärnigt. Och de Ramsey. trasiga skor och
Du får gå igenom rätt mycket trasiga fötter och Hör vi vad det är för nationalitet på dem? Är de amerikaner? Det är amerikaner. Det är amerikaner. Det är Marine Corps. Jag börjar undersöka dem då och sen så börjar jag liksom portionera ut lite mat till dem så de får lite socker eller energi och sen så börjar jag dra lite skämt för att höja lite stämningen. Eller sänka den. Dirtman, du kanske ska prata med kaptenen om all den här maten som finns i Skinscatterburg. Ja, vi tar det snart. Men jag tänkte vi skulle höra vad de har för agenda först. Det var en amerikan och en britt och en irländare som gick in på en bar. Nej. Ja, jag vill se lite slag från dig när du går och patchar upp de här under tiden. Det är som så här. Jag försöker att bonda med kaptenen. Har ni civil med er? Vad Ja, det går sådär. Har ni civil med Kan er? jag pressa den eller? Har ni sardin? Civil med er? Om vi har någon civilare med oss? Ja. Ja, vi är ett blandat sällskap. Går han att lita på? Ja, det är klart han går att lita på. Han har visat sig mycket pålitlig. Använder du några av dina first aid kits? Weiner? Jag pressade den andra. Ja, på de som är värst. Pressa inte på de här tjommarna. Du, den du pressade på först där, den hade du en botch på så att du tar en skada, du tar en stress när du är... Tar jag en stress? Ja. Jag tar en stress. Jag blir så jävla nervös över hur mitt skämt tas emot. Så jag blir lite så här, stammar lite och skrattar nervöst. Sen kom jag på punchlinen och då gick det mycket bättre andra gången. Kan ni presentera er? Ja, jag är Tom Maverick, flygvapnet. Även kallad Dirtman. Fråga inte varför. Jag drar den sen i officersmässen. Och de andra? Vilka är det? Ja, jag vill höra från Dirtman här. Det är Henry som är malaj. Det är Weiner som är brittisk fotgrunt. Och så har vi Drew som är civilare. Jag skulle ju till det kunna badga henne. Ja, jag tillhör ju försvarets underrättelsetjänst. Ja, men har du en badge med dig? Ja, det kan du ha. Alltså jag är inte undercover på samma sätt som CIA. Ja, just det. Ni är båda så undercover. Det är många som är civilare. Men du hade väl det var 2 stycken. Militärbeteckningar, Henry? Nej, jag har en militäruniform utan beteckningar. Jaha, jag har nog gått omkring och trott att du var vanlig fotgrunt hela tiden. Ja, nej, jag har inte ens... Säg på så att du tappat dem. Då säger jag ju inte att han är amerikansk fotgrunt utan att han är civilare. Ja, det var många civilar här. Kan vi gå bort bara du och jag? Det gäller ju att behålla humaniteten i krig, vet du. Så man får ju ta hand om det lösket man hittar. Vi har passerat det stadiet ett tag tillbaka sen. Men kan du och jag prata lite? Det är bra. Vi går iväg här. Hur går det för er? Det verkar vara ett trasigt gäng då där. Följ med mig. Ja, men jag pratar på vägen alltså, när vi kommer därifrån. Det verkar vara ett trasigt gäng. Har ni haft tuffa tider, eller? Ja, det har väl alla i dessa tider. Jag går runt och kikar lite grann på planet. Det finns ju nivåer i helvetet. Han lägger upp en karta. Jag tror faktiskt vi går iväg här in i skogsbrynet. Dumt att stå här inne i öppna här. Och det följer väl med någon som går före där och någon som bevakar. Sådär. Ja, han lägger upp en karta här. Vi har följt det här ett tag här nu och vi är redo att se till på den här flygbasen här längre fram. Jaha. Vi har förlorat en hel del manskap.
Vi skulle vilja rekvirera er för den här operationen. Så vi står till vid skymning här mot den här flygplatsen. Jag tror att vi kan göra en stor nytta. Vi har hunnit utföra rätt mycket strid på vägen hit så att vi slåss ganska bra gemensamt i vår trupp. Så om jag får kommendera det här gänget så kan vi nog göra vårt bästa för att göra nytta i din operation mot den här flygbasen. Ja, det är ingen operation reset, men det är ett viktigt delslag i alla fall för att återta det här området. Mm. Har ni råkat ut för de här psykoserna också som alla andra verkar ha råkat ut för? Psykosen tittar väldigt fundersamt på dig. Det verkar ju förekomma en massa giftiga gaser som gör påverkan på folk, som gör att de handlar på mycket inhumant sätt. Ny stridsgas från ryssen. Har ni stött på den än? Vi pratar inte om PTSD eller något sånt där. Nej, det här är mycket värre. Det låter som om Vietnam-jargong det här. Ja, det här är värre än det som var i Vietnam, ska du veta. En orange. Det här får folk att ge sig på varandra. Och därför så har vi tänkt oss att vi ska försöka gå till roten och se var det kommer ifrån. Men nu stöter vi på er, och har ni ett viktigare mål så är det klart att vi kan ansluta oss er. Men vi är ju måna om att ta ut det roten till Ronda. Ja, det låter bra. Men kan ni lägga upp er packning här så kan vi fördela resurserna? Jag behöver veta förutsättningarna. Sagt, vi har inte så mycket. Du ser ju på dem. De har inga... Jag vill att ni tömmer er väska här nu, ser jag. Kom på det. Kan ni tömma det här utanför i skogsbrynen? Och som sagt till spelledaren, jag har ingen backpack på mig. Vi har ju lagt in det i bilen. Som vi sa. Då var det bara Tirre som hade det då? Eller, ja, för jag har ingen backpack alls. Jag får att Tirre la in den med. Det var bara... Ja, hon sa att hon hade lagt undan lite förnödenheter och sånt. Ja, men jag la undan grejer jag inte behövde bära. Men sen har jag, när vi ändå skulle gå iväg nu och marschera lite, så har jag på mig ryggsäcken. För loot liksom. Ja, okej. Jag tror att... Ja, men då ber ni, då ändrar. Om ni inte har stora ryggsäckar på er så uppger inte den uppmaningen. Han ritar ut i marken här med lite kvistar och sånt en översiktsplanering på hur ni ska slå till. Ni står söderifrån och de kommer norrifrån på den här flygbasen. Hur långt bort är basen? Ja, det är rätt nära här på. Det är väl någon klick bort. Är det vilket väderstreck? Norrut. I den byn där som ligger uppe som jag inte kan uttala namn på, eller? Nej, alltså det är bara någon klick bort. Det är inte en hel mil. Nej, okej. Ja, nej men då så. Nej men visst, ska jag ta mina gubbar från öster, sa du, eller? Nej, söderifrån. Okej, visst. Nej, men visst. Har ni klockor? Ja, vi har armbandsur allihopa. Ja, så här års går solen ner. Civilarna har varsin Casio-klocka på sig, du vet. Finaste japanska krimskramset. 17 redan, ja, 5 vid solnedgången då. För att vi har inga thermal imaging devices direkt. Så vid 5 går vi stöver till då. Om ni ser synkroniserbara klockor här, kolla mot. Ja, synk. Det blir bra. Vad är... Ja, 5 prick, eller ska vi avvakta till ni anfaller? Ja, det är enklare att ta 5 prick. Så båda till samtidigt. Okej, det blir bra. Då tar vi beteckningar i skogen tills det börjar bli dags. Eller ska vi slå läget tillsammans? Eller vad håller ni till? Vi rör oss lite närmare först. Så. Då är jag så att det var eftermiddag. Ni har väl några timmar kvar, men ni rör er närmare då.
Så att ni har det inom synavstånd i alla fall. Han ber stanna till en bit ifrån. När ni kan se flygplatsen med kikare. Ja, vi tar oss dit i gemensam tropp, eller? Ja, en bit ifrån stannar ni och de ber avvakta till klockan 5. På vägen upp så tar jag mitt gäng och går undan lite. Alltså går några meter ifrån de andra vid något tillfälle och recappar om vad han har sagt till mig och vad vi har snackat om. Och sen vid passande tillfälle så smyger jag in en liten diskussion där. Ja, ni är ju civilare så ni är ju inte skyldiga att ställa upp i detta enligt krigets alla regler. Så jag förstår om jag tänker inte göra något om ni tänker avvika. Jag känner mig skyldig att delta i den här operationen eftersom jag har militärbeteckning. Jag förutsätter att Weiner resonerar likadant. Givetvis. Men jag vill gärna veta i förväg så att det inte blir några tveksamheter. Men alltså en flygplats lär finnas många fordon, mycket bensin. Så kan det vara. Bra ställe att hitta resurser på. Och men det är ju några att dela på också. Ja. Men det finnas till alla, känns som. Och det är inte väldigt lite flygplats. Men det är ju också lite motstånd kanske. Det är inte bara att fasta in. Nej. Kan inte de gå först då? Överlever de så kan vi använda dem sen. Jag låtsas att jag inte hörde det där, Weiner. Men de kommer ju från andra hållet. Vad sa du? Överlevde? Ja, om de överlever den här striden, om vi kan hjälpa dem med det så kanske vi kan använda dem sen. Visst. Nej, men det låter som att vi håller ihop. Vi tycks få agera egen trupp så vi får väl försöka vara improviserbara under tiden, tänker jag. Yes. Vad gör vi med bilen nu? Ska vi gå dit nu då? Säg inte högt att vi har en bil. Någon kan höra. Det är våran livlina. Testa det. Ja, det är bra. Och du kommer inte ihåg var du la den nyckeln. Bra. Vill du ha en Snickers? Ja, du förtjänar en snart, Weiner. Nej, men visst, hörni. Jag måste bara säga att innan vi återsluter till de andra att jag är glad att jag hittade er. Ni är ett glatt, trevligt gäng som jag önskar att jag hade servat mer med. Jag hoppas att vi får hålla ihop framåt också. Vi tar oss väl lite närmare. Försöker sprida ut det lite och fråga ut de andra vad de är för ena. Bonda lite med dem så att vi har lite favors att kalla in ifall det blir tuffa tider framåt. Det kan ju bli så att det blir lite maktkamp om befälet och liknande. Ja, du får gärna plocka upp nyckeln. Jag såg att du la den i fickan, Weiner. Det gör jobbet mycket lättare, menar jag. Ifall jag får prata med dem. Annars när de hade varit tyst hela tiden så hade det inte funkat så bra. Tänk kolla om de har en Snickers. Ja, men du, använd alla tricks. Använd din kvinnliga skärm och försök få loss lite info. Och hör också lite försiktigt utan att skrämma upp dem om det verkligen är så att de inte har hört talas om den här psykosgrejen. Berätta inte om psykosen för mycket för då kommer de få panik. Utan luska mer om de vet något om det bara. Okej? Check! Och så återsamlas vi innan midnatt och vilar tillsammans. Vi slår läget tillsammans sen innan midnatt. Okej? Okej. Lycka till. Kom ihåg att ni är bra. Tack samma. Är ni med? Team Snickers! Lagom osäker. Innan vi vandrar iväg, eller när vi börjar vandra iväg, då smyger jag tillbaka till min ryggsäck bara, för jag vill bara hämta lite grejer där. Ni börjar gå i motsatt riktning, så det hade varit väldigt konstigt ifall
Men jag kanske behöver gå och kissa i skogen. Ni har övergivit det i packning, men ni har ju vapen antar jag. De vapen ni har på er. Vapen och ammunition. Ja. Liksom. Så att ni har övergivit det i bil och i packning där. Förutom, du var ju med, hade ju med dig någon ryggsäck i alla fall. Ja, men jag vågar ju inte ta med mig den ifall de ska bara fram med ryggsäcken och bara rich. Ja. Eller liksom. Nej, men den ryggsäcken du hade med dig när du bandagerade om dem. De har du ju med dig. Ja, jo, men jag ville tillbaka och hämta mitt NBC-kit om det hade behövts. Men vi får väl helt enkelt bara ta lite strålning om det. Ja, det får ni. Jag var redan med lite strålning. Vad är lite strålning här i världen? Strålning som en bal på slottet. Jag är väl en bal på slottet. Vad är lite strålning på en flygplats? Ja, men vi sprider ut oss i gänget och försöker föra lite konversation. Hör var de kommer ifrån, hur de har haft det. Försöker luska lite om vad de har gjort den sista tiden. Liksom. Kolla hur moralen är. De verkar ju vara rätt illa tilltagna. Så. Försöka dela lite, höra, alltså gather information om de har sett bensin eller fordon på vägen hit. Om de har Snickers i någon gömma. Om de har sett några nakna personer som ränner runt eller och så försöker jag så här fiska efter medicinska frågor som jag är medic om tryckande huvudvärk, hör sitt bultande hjärta, hur är moralen och psyket för att fiska lite efter det här psykosgrej-upplevelsen. Du bondar lite med dem och de är rätt förtegna, de är rätt tagna och slitna och de orkar inte slöprata riktigt. Det är ingen bra moral i det här gänget. Men de släpper av er, som jag sa. Så att de är borta nu när ni pratar ihop er. Släpper av? Ja, ni släpper av er söder när ni är inom siktavstånd från en kikare från den här flygplatsen. Men stopp, vad menar du med släpper av? De behöver ju gå runt till norrsidan för att förbereda. Okej, de lämnar oss? Ja, precis. Okej. Ni fick ingen skjuts. Nej, det var det jag liksom... Inte med när postlahästarna. Det börjar bli krymning, men ni har lite tid på er för själva här nu medan de går runt. Jag fick inte veta någonting. Inte vi. Recap, har ni fått ut någon information av era intervjuoffer? Nej. Kaptenen har ju slutit tätt som en mussla. Han verkar inte känna till varken några giftgaser eller psykoser eller truppriktningar. Alltså att han inte delar ut truppriktningar till mig, det förstår jag. Men jag fick ju se kartan och på den såg jag vad. Det är en karta, samma karta som ni har. Han har markerat ut den flygplatsen. Inga anteckningar på den, inga bläckmarkeringar eller blyertsmarkeringar sådär som man kan lägga lite pussel. Han har ju anteckningar från Operational Reset. Sen är det rätt mycket kladd och streck runt omkring. Kan man utreda ungefär vad de har, vilken trakt de har varit i, om det har varit intensivt i någon speciell del? Han verkar komma västerifrån. Så egentligen är det ju de här vi skulle ansluta oss till. Det är ju tolkningen. Liksom. Precis. De här soldaterna verkar ju vara mer måna om sin egen framgång än något annat. De är rätt dåligt skick. Såg du uniformerna? Ja, precis. Det där skicket är inte lämpligt. Alltså, kolla min uniform. Jag tycker att den är sunkig, men jag ser ut som paradklar liksom. Jag är mest glad att de inte kommenterade på vår ryska gear. Har du den på dig? Du hade reagerat lite annorlunda. Ja, det är ju en ghillie-suit, så det kanske inte är så stor skillnad på en amerikansk och en rysk. Nej, det är nog inte. Det är skogsanpassade. Fler av oss har ryska vapen. Jo. Å andra sidan. Men å andra sidan så flashade jag min uniform, så jag tänker att det funkar nog. Han verkar lita på att vi håller ihop. Jag har ju lite hälften, men jag är ju civilare dessutom. Tydligen. Ja. Jag är mer plåtet. Och du sa ju det att vi har varit i många strider, så det är ju förklarligt att vi har lite annan blandgear liksom. Ja, visst. Så jag tror att men de litar nog på oss.
Jag tänker att vi får väl göra vårt bästa nu. Vi har ju ingen mer information än att vi ska gå till attack klockan 5. Men om jag frågar dig som en officer, tror du att vi kan lita på honom? Ja, absolut. Han kommenderar en var de fallskärmsjägare? När var de? Det var Marine Corps. Marinesoldater. Marine. Han kommenderar Marines. Jag skulle betrakta dem som mycket kompetenta, så att alltså de är inte lika bra som vi i flygvapnet, men för att hållas på marken så är de riktigt duktiga. Och de är sammanbitna, gör det de ska utan att ifrågasätta. Jag tittar lite snabbt på Weiner så. Jag bara nickar som att jag känner. Ögonen har så inte någon så här att jag spänner ögonen i det, utan men du ser att med ofrivilligt så far min blick till det där. Men få saker gjort, kosta vad det kosta vill. Men de är inga dumhuvuden. Så Nej, det beror på om frågar armén eller inte. De kommer nog räkna med att ni försöker desertera. Och jag skulle inte förvåna mig ifall de har 2 pers bakom oss nu som bara är satta på att skjuta er om ni sticker. Det tror jag inte de riktigt har råd med. Det hade vi upptäckt. Ja. Men men jag tror att vi kan lita på dem. Jane? Ja. Psykologiskt? Ja. Hur verkar de? Nedbrutna. Farliga? Energilösa. Är det samma? Inte riktigt. Nej, alltså det var väldigt svårt att göra en bedömning för de var så himla förtegna. Jag kunde inte riktigt få kläm på dem mer än att de var trötta, de var utmärglade, hungriga. Ja, nej. Och jag berättade ju det här jag hade sett på kartan att de kom från väster och så ni vet inte. Henry då, en flygplats, vad tror du att kan vi få tag i grejerna vi behöver där? Det tror jag. Det bara drar upp sig nu, det är väl någon... Vi försöker såklart sova några timmar så att vi är lite fräschare. Sova? Ja, det är lite svårt här precis. Ja. Jag vill gärna smyga fram så jag kan ligga och spana ett tag på flygplatsen. Ja, det är ett öppet fält framför flygplatsen. Flygplatsen är ju inte mitt i skogen. Men det ligger en bra bit ifrån för att kunna ha översikt med kikare och sånt. Så när klockan slår 5 så börjar det brappa från flygplatsen. Ni har ett gäng salvor. Om ni springer fram där också, ni är svårt att se, ni ser bara flygplatsen med kikare, men ni börjar väl springa mot flygplatsen när ni har skottlossningar, eller? Även ifall det är öppet fält. Så innan 5 så går vi såklart fram till position. Vi är så nära skogsbrynet vi kan. Ni är vid skogsbrynet så att ni ser flygplatsen. Och då slår jag på då står jag på scenen här. Så. Åh jävlar, det var öppet fält. Precis, det var det jag sa. Ja, hörni. Jag tycker vi delar upp oss i att 2 personer får springa här nere. Ser ni min mus eller? Längs med... Ut med muren. Ja. Och 2 tar sig upp här i skogsbrynet och in den vägen. Och så möts. Vi försöker att inta den här byggnaden, den första vi gör. Vad skulle de andra göra? Han kommer från andra hållet. Gäng A går ut med staketet här nere i söder. Ut med muren. Springer upp här och drar upp till den här byggnaden. Eller de 2 byggnaderna. Grupp A försöker säkra den här. Grupp B försöker ta sig upp i skogen här borta. Och springa över och ta det huset. Eller den tanken. Jag tror att det där är ett kontrolltorn. Ett kontrolltorn? Jajamän. Kanske. Ja. Då kanske grupp B får ta kontrolltornet först och sen möts vi i mittenhuset. Yes. Är det några frågor, Weiner? Ska vi inte hålla ihop istället? Nej. Vill du vara
grupp A eller vill du vara grupp B? Det här är ditt sista frivilliga val idag. Jag vill vara A-team. Jag har alltid velat vara A-team. Ja, jag såg på det med min farsa när jag var liten. Det är så jävla bra. Drew, håller du hennes rygg? Det kan jag. Bra. Henry, Yes. du och jag, vi kör norrut. Bra Drew, du är med medicen. Ja. Och raska steg, Weiner. Och eftersom du är militär så får du väl kommendera Drew då. Ja, Ni ser att jag tar ett djupt andetag och himlar med blicken. Tänker, det här kommer nog gå bra. Ja, ni har intensiv skottlossning på flygplatsen. Ja. Yes. Slutverket. Okej. Kör vi. Jag tror jag får köra lite stridsrundor här. Så jag ser lite vad de gör. Jag startar. Så då är Drew först. Ja. Det fanns lite skit här. Oj, titta. Dubbellyckad. 2 lyckade. Det borde jag vara. Då kör vi. Då skjuter de vidare mer så bara se ifall lyckas han ser er här eventuellt också då. Ja, det är lugnt än så länge tror jag. Så det får jag köra en runda till då. Går det att hoppa över stängslet här nu eller? Jag ska se. Tror det är så. Ja, det är mer eldlossningar. Kan du gå över, Jane? Jag kan testa. Så mycket tärningar så kan jag inte ens flytta min... Nej, jag kan inte ta mig över här. Nej, det går inte att gå över staketet. Det verkar finnas ett hål där borta kanske. Ja, okej. Så. Ja, det har ni en explosion bit bort också. Inne på en bas. Går det att klättra över den? Eller är det... Du, var är du där? Nej, det går inte att klättra över det, men det finns en öppning där, ser du. Ja, okej. En extra ruta fick jag på. Sen är frågan, det här tornet... det finns ingen öppning här, va? Nej. Jo, vi kan säga att den... det är väl ologiskt att det är öppning på baksidan. Nej, ingen dörr här på baksidan. Inte. Var var explosionen? Det är längre in mot flygplatsen. Utanför kartan eller inom området vi ser? Inom området vi ser så är det så pass nära. Det är bara någon 100 meter bort. Är det typ handgranat eller är det liksom mjuk? Alltså explosion kan vara... Det är eldrök från explosionen. Okay. Så det är någonting som har sprängts upp. Ja. Är det en ny runda? Nu är det en ny runda. Oj, här ligger det lik. Ja, du kom fram så långt, precis. Ja. Då ser du en amerikan och en sovjet ovanpå varandra med knivarna dragna och håller på att förblöda. Ser de psykotiska ut? Ja, de ser döende ut. Okej. Jag springer vidare in här. Finns det någon ingång? Är det här dörren eller? Ja, det är en dörr där. Är den öppen? Jag ska se vem det är först. Det är Drew först egentligen, så jag kör honom först här. Så att det är ordning. Dra så långt, för nu börjar det bli lite, kan bli action här, så du kör först. Okej, ja, vi går ju här. Så dra din första handling på att röra dig först där. Om du slår springa så kan du hinna reagera på saker du ser också. Men då kan jag gå 2 och rulla och sen fortfarande ha en handling kvar och skjuta om det skulle behövas. Ja, om du rullar först, precis. Yes. Så kommer du runt krönet. Jag försöker... Det är om du vill slå om där. Jag riskerar inte stress om jag misslyckas, va? Det är ingen stress, utan här får du skada istället, för det är rörlighet. Aha. Men det är sådär temporärt. Alltså, innan man läker sig så har man egentligen bara smärtskadan i det hela. Det är temporär skada.
Ja, men se där va? Eller va? Nej, det var en annan. Nej, det gick inte så bra för mig. Det var min rörlighet jag slog. Ja, du står 2 gånger. Du ska springa bara. Nej, bara en gång ifall du ska hinna reagera på det som är bakom. Men du kommer runt hörnet du. Men det är inte din tur än riktigt. Vi väntar med dig. Ja, jag ligger kvar här, lägger mig ner och täcker Jane och springer fram. Ja, men då går du inte klart? Ja, ni går runt hörnet och ser ett par trupper där. För det var det du hade i plan innan jag började avbryta dig. Det är inte deras tur än. Sen så är det efter Drew så är det Henry. Då får Henry röra sig. Fast dörr på den här... Ja. In i byggnaden eller ut? Det finns på gården där också. Ja, precis. In i byggnaden. Ja, du går in i byggnaden. Ja, in. Ja. Du slår upp dörren där och... där var... Du ser trashade inredning och en massa konserver och sånt utlagda. Men det är ingen person där inne. Okej. Det är en runda slut och då kör vi vidare. Nu är det Janes tur då. Jag har gått 2 steg. Ja. Jag... 1, 2 och så kan du slå för att springa då. Och det gjorde jag. Jag fick 2 lyckade. Ja, då kommer du fram. Ja, du fick en lyckad första slaget. Och då kommer du fram så långt så du ser 2 personer. Så du har en handling kvar nu. Då vill jag skjuta den. Yes. Kolla som är ryssar först. Ja, är det ryssar? Ja, det ser du på dem. Om du klickar på. Okay. Är du där borta nu, Henry? Ja, det är ryssar. Yes, då skjuter jag. Det är skytte man slår då, va? Ja, du får markera först. Jag bara leker en samvete. Jag markerar ditt mål också, ja. Ja, just det. Man skulle ju... Skjut inte Drew bara. Han har ju ryska kläder på sig. Ja, just det, ja. Ja, det kanske... Men Dirkman, om du är Winers sunda förnuft så är hennes samvete. Jag vet inte om det är det är jobbigare att vara hennes samvete, tror jag. Ja, efter vad hon har gjort. Ja, men, så jag är ju inte värst jag är ju verkligen inte värst i gruppen. Du ska se, den här vill jag ju få ner fort för att Drew står ju där, open target. Hur många, om jag tar det är bara en som har gjort massavrättningar. Om jag tar L-hastighet 5, hur mycket skott avfyrar jag då? Det beror på vad du slår på tärningarna. Det är T6 du slår. Men det är varje tärning är ju bara en chans till en extra träff då liksom. Så du får lägga till många tärningar om du vill ha högre träffchans. Ja, det blir... Oj. Jo, men du sänker honom där. Det är ingen idé att göra någonting extra för honom där. Så. Ja, just det. Då hade du egentligen haft minus... Oj, det är massa minus. Du hade haft minus 2 där. För att du skjuter utan att sikta. Men du tog så bra så att det blir lyckat ändå, säger vi. Tack. Så. Det svåra är det här systemet att efterkorrigera, ta bort tärningar som ändrar tärningstyperna. Men sen så är det nästa man till rakning och då är det Dirtman, precis. Då har han ju gjort det jag hade tänkt göra, så istället så börjar jag med ner. Det är rätt stort i flera våningar här, så han har bara gått in. Ja, men jag börjar med ner över de döende. Tittar snabbt i ögonen på den amerikanska soldaten och kollar om det är någon som helst idé att hålla på och larva sig med honom. Höja moralen på dem. De har ju sökat ihop, de har knivar i bröst och i hals och gurglat och... nej, då bara söker jag igenom deras uniforms... Du lotar dem? Jag lotar dem. Snabbt kolla om de har några ID-handlingar eller någonting eller så. Eller vapen eller ammo eller... Vem lotade först? Jag börjar med ryssen. Ja, ryssen. Ja,
Vi hittar ju vapen i slut på ammunition. Och så hans kniv då, så tar det från hans krampaktiga grepp. Nej, jag tar... Ja, men han rör sig lite på sig fortfarande. Det är lite döende sent på det är bara 5 sekunder så gott. Ja, nej, men jag bara drar in handen innanför jackan. Och bara det sprutar rätt mycket blod om de här som det är knivskador, så du får blod över dig i den här groteska scenen. Men han är inte så mycket handlingar på sig. Det är vanlig fältutrustning. Ja. Slitna kläder. Men ingenting. Inte så mycket värde, nej. Inte som du hittar snabbt här. Om du så bara för 5 sekunder får du tänka att det här rör sig om en stridsrunda. Ja, men jag gör en sån bara. Så. Du muddrar lite. Ja. Du hinner inte med 2 personer på en runda tyvärr. Och sen så är det... Du har mer skottlossningar har ni. Jag behöver slå lite till här. Oj! Tur för dig. Nu pressar han. Det är viktigt. Det kommer inte en fiende där. Ja, det var en jävla tur för dig. Det är en till bakom den som Weiner sköt ner. Som inte Weiner såg. Han skjuter mot Drew, men missar. Och sen så är det... Typ så att alla officerer har väldigt låg initiativ. Men de som är lägst som inte officerar, eller? Jo, det är det. Ja, det är väl att de håller sig i bakgrunden, antar jag. Den stridsrundan slut, då är det ny. Då är det Drew. Det är du igen. Yes, så skjuter vi den här snubben då. Du ser honom, eller? Japp, jag ser honom där. Så... Du siktar du också, antar jag, eller? Ja, precis. Får jag något plus då? Ja, du får inget minus. Okej. Ja, bra. Du har en träff. Då sätter vi skada på honom här. Du träffade i bålen så du tog hans skyddsväst. Nästa man till rakning. Eller egentligen... Man gör någonting mer förutom att skjuta och sikta. Om du siktar högt så är det det du hinner göra. Men skrika saker. Check på det. Nu är det Henry. Jane, det är en till här! Ja. Jag rör mig Not for long. I byggnaden här. Ja, det är en massa välta möbler och hinkar fulla med urin och avföring och öppnade konserver och det är skottsalvor och det är på döda här som ligger här inne civila också. Okay. Nej, men du... Ja, men all förflyttning jag kan egentligen få ta mig upp till... Ja, du går upp där. Till toppen här. Längst upp i flygledartornet så jag kan se ut över hela fältet. Ja, det kommer ta, det hinner inte den här rundan. Ja, men jag slår på sån här rörlighets... Ja. Och lite. Det gick så där, men får se något. Ett tillslag då. Men vi testar att göra en... Okej, du pressar ett slag. Det vill du inte göra. Där... Jag ska aldrig springa trappor. Det var precis det du gjorde. Ja, precis. Ja. Så att du kör väl in... trampar väl fel där och ramlar ner för trappan. Och tar en skada. Hur går det, Henry? Åt helvete! Är det någon där inne? Jävla trappor. Jag kommer. Vänta lite. Den här ryssen håller på att dö här på mig. Så det brappar mer utanför. De här går väl fram så när det varit skottlossning härifrån också. Så. Oj, shit. Nästan roligast att höra spelledaren. Oja sig. Så, vem kommer härnäst nu? Det är Jane. Yes.
Det var ju en till där jag markerat som jag ska skjuta. Du ser honom också? Okej, vad bra. Ja, det gjorde jag innan också, men jag valde bara skjuta Ja. med 16 skott. Så jag ska inte öka min eldhastighet den här gången. Du skjuter med sovjetiskt vapen också. Jajamensan. Det är gött, va? Men jag siktar. Så inga minus. Nej, men det blir inget träff eller? Om du inte gör någonting åt det här slaget. Vad kan jag pressa? Ja, jag kan alltid pressa om det inte är någon bara symboler. Let's do it. Oh no. Nu blir det säger symboler. Nej. Men du tar vapnet av skada, så sänk på lite på vapnet. Sketna Sovjetvapen. Ja, men jag kan bara sen har skjuta han haft en gång olika i rundan, vapen. eller? Ni använder ju inte era originalvapen heller så mycket. Ja, du kan skjuta, om du siktar så kan du bara skjuta en gång. Om du höftskjuter så kan du skjuta 2 gånger. Men nu siktar ju jag. Så då kan jag inte skjuta igen. Inte den här rundan, nej. Men det smällar man får ta. Däremot, nej. Ja, du kan istället så att du har lite skydd av muren så där kan flytta dig så faktiskt. Ja, tack. Så, men Drew, jag ville se ett stridsmoralslag för dig. Och så ska jag göra ett sånt likadant för han som blev skjuten på, kommer jag ihåg. Några modifikationer? Nej. Okej. Då ska han slå också. Gött. Det var inte så bra. Han slänger sig i skydd. Han som är kvar där bakom trädet där. Så. Dirtman, din tur. Ja, jag hör ju att Henry håller på att rumstrera där inne, så jag tolkar väl det som att han behöver hjälp och låter amerikanen ligga. Och springer in. Springer ikapp honom. Trappen. Använder alla mina runder och försöker komma ikapp. Så jag vill ha honom hack i hälarna. Det är samma runda egentligen när det händer, så att du fångar väl honom på vägen ner där så att han slår sig allt till där. Ja, jag tänker det med. Så. Jag är väl liksom baken på honom och liksom hjälper. Det är mer skottlossning och han förlorade sin handling där. Frågan är vad de här gör. Han rör sig så. Där in så. Han rör sig väl fram eller han täcker. Så. Då är det en ny runda där och då är det ett nytt initiativ för alla då. Så, nu är Drew först. Okej, att jag för ett ögonblick såg ett fordon komma fram där. Ja, du ser det du ser. Så. Okej. Vänta lite nu. Ja, nej, jag tänker inte på det. Jag springer... Två, då ser jag fortfarande ingen här. Det följer vin för den som är aktiv spelare nämligen, så att man ser det han säger just nu. Jag ser bara han i busken där. Så jag byter väl till revolvern och skjuter honom. Byta vapen måste vara en snabb handling, sen skjuter du som en långsam handling. Nej, jag byter. Och då får du -1 för att du har en pistol utan att sikta. Det var -1 på den. Men sen så är det väl, han är försvarslös, så får du väl +3 eller vad är det man får på det? +3, ja precis. I samma ruta. Om du går fram till honom. Ja, det kan du göra. Precis. Det är egentligen samma ruta. Det är så bara snarare. Ja, men du avrättar honom där. Och han är som han är försvarslös, så får du vilja se ett empatislag. Sa du? Vad går det på? Empati. Karisma. Ja. Aha. De har själva sagt att översättning ska vara karisma, men jag tycker empati passar bättre. Ja, det misslyckas. Det är det du ska göra. Ja. Du avrättar honom. Ja. Så, och då är det nästa. Då är det Henry. Yes. Det är jävligt ont. Ja. Och Frank, Dirtman är kapp dig. Nej, men jag haltar väl upp längst upp. Ja, det går ju svårare nu. När du har vrickad fot där också. Jag har en fot till att hoppa på. Ja, precis.
Men på de här 2 rundorna är det på väg upp där då. Ja, precis. Då får jag översikt över området. Ni har ju bild där. Jag skulle kunna ge dig... Äppa fram dig så du ser lite så här. Om vi fuskar lite så. Du får den här fusklösningen. Du ser lite fler här. Så. Men då hade vi lite jänkare här i hörnet. Ja. Och så kan jag släppa det lite så här så du ser lite så också. Så kan du berätta lite vad du ser. Så. För ni ser inte varandras grejer, eller? Eller gör det? Nej. Jag ser bara mössen på folk. Ja. Jag gissar vart folk är. Och... Men vi har våra allierade i hörnet här precis. Okej. Din kompis har stod typ här någonstans. Hon vill vinka till kaptenen. Här ligger en hög utskjutna ryssar. De har någon form av tactical här. Stött på fordon här också. Vi hade någon ryss på taket här såg det ut som. På andra huset? Ja. Okay. Sen bakom tanken här så stod det från en stridsfordon. Tank? Är det en tank? Ja, eller vad det nu kan vara. Ja, det vi ser på mörka kartan. Ja, precis. Bakom där står det container, tank, whatever. Där var också fått en stridsfordon. Okay. Ja, det var typ för att annonsera. Yes. Daniel flyttade runt med lite. Yes. Jag tror du har skuggorna bilden av eller? Du har inte kvar det fortfarande? Nej, du ställer ju tillbaka mig i tornet. Ja. Så det är fortfarande skugga. Hur många NATO var det? Hur många Marines var det? Jag kan ställa upp dig så du kan, när du berättar då, så att du ser. Nu ska vi se här. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 NATO står här. Det verkar de ha klarat sig ganska bra då. Ja. De steg. Här har vi ett stridsfordon. Här har vi någon ryss snubbe. Här har vi även någon till fordon. Här har en stort fordon. Här längst uppe hade vi en jänkare också. Daniel? Ja. Kan du ta mig så jag ser taket på huset jämte bara? Ja, det är ju mest intresserad av. Det är en som är på taket där, precis. Yes, bra. Tackar. Ja, men det är bra. Så. Men det var all min handling nu då. Du spanar runt där, precis. Ja. Jag vill förbereda att sikta på snubben på taket. Ja, det hinner inte. Men jag uppfattar att nästa runda. Att det är fiende på taket, antar jag, eller? Ja. Så, och så nästa. Där. Då är Jane. Det är din tur. Ja, så ser jag. Våra motståndare är 1, 2. Nu har jag gått 2 steg. Ska jag slå nu eller fick jag gå 4 steg? Du har 2 handlingar. Vill du använda båda handlingarna och gå rakt av utan att springa? Ja. Så kan du gå 4. Jag vill nog springa. Slå en tärning för varje handling du lägger på att springa. Så om du slår ett slag nu och får 2 lyckade så är du nästan framme till hörnet. 1. Så 5 steg för gå då. Ja, precis. Då är frågan, hur vill jag gå den här vägen? Där, då har jag varit 5. Då! Jag är ledsen, men nu är klockan 9. Men jag kan väl få göra min handling i alla fall. Så jag får göra... Det är viktigt. Det är mitt i en stridsrunda, kan du inte bryta? Okej. Jag ska bara se, för jag tror de andra kommer agera på vad de gör där också nu. Var är vi där? Och där. Det smattrar mindre gör det just nu än vad det gjort innan.
Har man någon uppfattning om varifrån det skjuts liksom? Ja, det är norrifrån där de sa att de skulle attackera. Det är ju väst och nordväst från ert torn. Det är just det, shit. Det drar iväg ett fordon. Det verkar vara någon motorcykel. Hör ni också. Men han är ju död. Varför är han med där? Där, okej. Där! Ja, innan det är din tur så skjuter han som är på taket mot er. Det var ett elakt. Det måste han få chans innan det blir Franks tur, nämligen. Och då är det väl Henry som har kikat upp där som är i tur. Han har haft mest tid på att skjuta på. Strid. Vad fan är det här för någonting? Jag kan ju inte ha det vapnet. Jag kan ju inte sitta med en pistol på taket. Joho! Ja. Joho! Nej. Seriöst, det kan han väl? Nej. Vadå? Vi får ju inte byta vapen mitt under stridsrundan. Varför ska de göra det? Han har inte gått upp på taket med en pistol. Klart han gjorde. Han pistol och kikare. Han skulle titta på fåglar. Tack var det enda han hade. Ja. Men du slipper få en RPG mot det i alla fall. Det var ju snällt. Han får vara glad för det lilla. Det var så. Oj. Det blir en träff. Armarna. Som alltid. Men du har inget skydd där. Inte på armarna. Kroppen eller huvudet har varit helt okej. Däremot så är det ett snipervapen. Så att det blir ju faktiskt en krit. Och han har inte skydd när vi är en sån bunkerbyggnad. Om man ska Är den öppen? Eller är det ett öppet tak vi kommer upp på? Ja, ni är uppe. Det är till så här stora rutor där. Så att det är inte vad jag skulle kalla skydd. Roll on table. Då blir det en arms. Aj. Ja, du tar en allvarlig skada här i armen. Mm. Och sen så blir det Dirtman. Jag siktar och skjuter då. Mm. Jag antar att jag lokaliserar honom lätt när han skjuter på oss. Och jag har fått lite förhands. Jag tar fram dig så du kan markera honom. Sådär. Ja, det kan vara bra. Så. Sikta. Det är ingen skillnad om jag skjuter för nära i vilket fall som helst. Och du siktar noga så får du slå. Oj, det var jättebra. Då går han ner. Efter att ha skjutit en kamrat. Det är det som händer. Det är det ni hinner med. Mitt i striden sätta. Ni får 6 XP rakt av. Yay! Jag är jätteglad nu när vi får 6 XP. Jätteglad! Jag är så tacksam. Ja, det vill inte köra by the book. Nej. Ja. Det är det någonting jag har lärt mig i det här spelet, som är väldigt få saker, så är det att man vill inte följa by the book när det kommer till XP. Så, Dead. Henry, vi slår dig en stridsvarning. Jag vill glömma bort det också. Stridsmoral. För det blir skjutet på. Ja, sådär. nu kom du på benen. Ja. Men du har såg du skadan? Du fick 3 skador också. Skador. Ja, men då är jag deppad. Ja, du är Ligger däckad. på 0. Ja. Får jag vårda honom innan vi bryter? Ja, just det. Ja, det kan du göra. Precis. Ja, det kan du göra. Får jag plus för att jag använder min personal medkit, eller? Ja, det står ju på den när du använder den. Så då är den använd förbrukad också. Tack bara. Men titta. Kan jag pressa det? Eller, ja, det kan du pressa. Du hade ju mycket skador. Du får ju en för varje lyckas. Ja, jag försöker pressa den. Jag tänker att allt är bra. Men då får du tillbaka en hitpoint. Så du går upp på plus i alla fall du vaknar till. Ja. Så du kan ta bort den. Det är det som hinner hända då. Yes, kanon. Men då bryter vi mitt i här. Så gäller att komma. Så, dislocated elbow. 2-handed weapons cannot be used. Det är väl 2... Du får väl använda din pistol om du har någonting istället. Tur att jag är bättre på pistolen än på... Ja. Heal time 3 dagar. Så det är inte så farligt. Du fick ändå.
Kunde varit värre. Har jag något att skylla på när folk ska be mig bära saker? Nej. Har vi tittare som är på dig som en igel för att du inte har dödat av oss än, eller? De hade sina förhoppningar på er i början, så kanske det som hållit i sig. Men du, får vi, eftersom vi bryter nu, får vi använda XP fast vi är mitt i en strid? Ja, du kan metaspela så. Så att ni har lärt er det. Jag tänker att jag gör skjuta eftersom det är det jag gjorde nu då. Ja, det känns logiskt om ni gör sån höjning. Det är D till C10, va? Yes. Ja, jag vill också höja det. Har ni så lågt på skjuta? Ja. Ja. Men det har gått bra ändå. Ja, det har gått bra. Vi har ju dödat folk. Yes, ja men då så. Nice. Får vi fortsätta överleva nästa gång. Ja, precis. Ni har överlevt så här långt i alla fall. Ja, det är fortfarande... Ja. Och här finns ju fordon med bensin i alla fall. Om det är bensin. Något bränsle i det är de i alla fall garanterat. Det ut som. Jag vill försöka ta över det där stridsfordonet intakt. Det har varit nice. Sånt tur där vill vi inte ha. Du pausar här så att ni inte fusksläpar runt här. Jag tror det är någon som kör det dessutom. Ja, men han tittar säkert ut genom ett hål. Du kan skjuta honom då. Ja, precis. Jane hoppar upp och sliter ut honom. Nej. Men om Jane springer fram och knackar på och frågar om han kan komma ut, ska du skjuta honom. Har ni någonsin sett Jane springa? Jag tror du såg nu. Ja. Det finns Snickers i stridsvagnen. Ja, det är en härlig karaktär. Ja, men då så. Ja. Yes, tack för mig. Och tack ni som tittade.